en spegel. Vad är det? Det sägs att man kan använda den för att få kontakt med människor som har gått vidare. Öda. Var finns spegeln nu? Den försvann i svartskogen med din mamma. Då kanske den är kvar där. Åh, vilken tur. Du är en nyckofil. Hjälp, hjälp! Har du bra mumien? I källaren. Han är inte glad över det. Han? Hur vet du att det är en han? Har du lindat upp och kikat?